ice cream. Only one of me and nobody's like me. Phone ringing and men jag tror inte jag vill använda det här, helt seriöst. Jag har aldrig köpt något i hela mitt liv med så många varningstexter. Jo, tjena allihopa, hoppas allting bra med mitt namn är Emil Hansius. Och ni vet ibland när man sitter och scrollar på TikTok i sin säng eller på toan eller i en bil när man förhoppningsvis inte framför fordonet själv, så dyker det ibland upp en reklam. Och man tänker, det här är det dummaste jag sett. Vilken värdelös skitprodukt eller skitreklam. Vem i sitt sinnes fulla bruk skulle köpa den här produkten? Det måste vara en extremt korkad människa. IQ fiskmås. Den personen är idag jag. Jag har under några dagar samlat på mig det värsta jag har sett på TikTok i form av produkter och reklamer. Och idag ska jag klicka hem dem. Så hörni, spänn fast er för tusan. Ring någon ni älskar och säg att ni älskar dem. Ta något trevligt att dricka. Jag har glömt min stöv. Om ni har en stövel hemma, drick ur den. Ge videon en like om ni gillar såna här videor och vill att jag gör en till, så kan jag göra en snart igen, för jag tycker det här känns skitkul. Så kör vi. Men innan vi kollar på massa hemska reklamer och produkter, så ska ni få kolla på en bra och fin reklam. Den här videon är i samarbete med Nextory, som är en app och en tjänst där du kan lyssna på hundratusentals ljudböcker, vilket är helt sjukt. Och just nu så har Nextory ett grymt julerbjudande, och det är att om du klickar på länken här nere i beskrivningen så får du som ny eller gammal kund hela 6 veckors gratis lyssning på Nextorys stora utbud. Nu är det ju mellandagar och ledighet för många, butiker är stängda och man kanske har lite extra tid för sig själv. Mitt råd är därför att lyssna på en ljudbok, antingen själv med någon du älskar eller någon du hatar för lite extra spänning. Det är så otroligt mysigt. Jag och Josefin brukar oftast lyssna när vi städar tillsammans eller när vi är i bilen. Jag har i vanlig ordning ett boktips, och denna gång är det boken Vänner, kärlekar och det där fruktansvärda, skriven av skådespelaren Matthew Perry, mest känd som Chandler i min favoritserie Friends, som tyvärr gick bort alldeles nyligt. Ärligt talat har jag inte kommit så långt i boken än, men jag känner sedan länge till hans kamp mot missbruk och hur han har under Friends-inspelningen varit bakis ofta för att han har supit eller knarkat. Och han har i största delen av sitt liv kämpat med missbruk och sen ägnat en stor del av sitt liv med att hjälpa folk som har missbruk och hjälpa folk ta sig ur det. En fin grej som han nämner i boken är att när han dör så vet han att folk kommer prata jättemycket om Friends. Men han hoppas att Friends hamnar en bra bit ner på listan, och att det han framförallt vill bli ihågkommen för är att han försökte hjälpa folk. Sen skriver han ordagrant: I know it won't happen, but it would be nice. Jag tycker det är otroligt fint, och jag ser verkligen fram emot att lyssna igenom den här boken. Så se till att unna dig lite skärmfri tid och vila upp dig med Nextory. Tusen tack till Nextory, nu fortsätter vi med videon. Då går vi helt enkelt in på good old TikTok och ser vad jag har sparat här. Den första reklamen jag såg på min resa var denna. Och så här ser den ut. Sjukt spejsad. Man har det så här. Okej, stopp direkt. Det här är ju en skådespelare som jag känner till, som han har varit med i Karatefylla. Han heter Fredrik Hallgren. Och det känns som att reklamen börjar mitt i reklamen. Han börjar med att säga, och så här ser den ut. Vad ser ut så där? Vi har inte ens fått höra vad fasen det är för någonting. Och så här ser den ut. Sjukt spejsad. Man har den så här på nacken. Och den kommer med en liten fancy pansy liten fjärrkontroll också. En fancy pansy liten fjärrkontroll. Det där är den epigaste, fulaste fjärrkontrollen jag sett i mitt liv. Det ser ut som en sån här fjärrkontroll som man hade till bärbara DVD-spelare som man fick när man sålde ett visst antal jultidningar. Plast, skit, inte fancy. Men det kan vara en bra produkt ändå. Vi ska inte såga hela produkten för att fjärrkontrollen ser epig ut. Wellify. Helt enkelt. Hemsida. Tjoff, tjoff. Vad gör du här? Gå in där nu. Hej, hej. Efter att ha sett den här videon så har jag inte blivit något klokare. Jag trodde det var hörlurar först. Men han sätter dem här. Så det verkar inte vara hörlurar. Vi vet inte vad det är. Och jag är fortfarande otroligt störd på hur han inleder videon och säger, och så här ser den ut. Och så här ser den ut. Vad? Och så här ser den ut. Sjukt spejsad. Så du tar den här och så kör du upp den i... Okej. Så vi blev inte klokare alls. Jag har ingen aning om vad det är för någonting. Men vi går in på sidan, för vi gör som Fredrik sa. Hemsida. Här är vi inne på Wellify. Och det som gjorde mig ledsen direkt var... Den kostar 899 kronor. Och jag vet inte ens vad den gör. Jo, nu vet jag vad den gör. Den nackmasserare. Jag, likt många andra, har jag jobbat hemifrån i vår. Och vilket gör att jag sitter väldigt mycket framför datorn. I en väldigt dålig position. Och det har gjort att jag har fått väldigt ont i min nacke, för jag har suttit framåtlutad och böjd. Så här sitter jag och säger på videon nu. Framåtlutad och böjd? Åh, när man kommer på sig själv hur man sitter. Det är inte konstigt att man har ont i skallen ibland. Okej, nu skärper vi oss med hållningen. Men så fick jag höra talas om Wellifys nackmasserare som jobbar med elektroimpulser egentligen, som skapar muskelsammandragningar. Och
vågade testa den till slut. Jag var lite tveksam. Hon är stark som tusan dock. Jag märker sån skillnad. Jag märker jätte... Ja, det är elektroimpulser. Det låter lite sketchy för jag kan ingenting om det och då blir jag rädd och arg. Jag vill ju ha en skön massage. Jag vill ha en grej som masserar mig. Det här är bara, jag får bara stöta då den här. Det är ju skittråkigt. Då kan jag köpa en taser och stöta mig i nacken istället. Men vi gör så här. Vi lägger den i varukorgen. Ah, jag har två. Usch. Så. Ja, nu är den köpt. Och om inte fjärrkontrollen är fancy pansy, Fredrik. Så med ett öga öppna, så kan jag inte säga. Fredrik är en bra, trevlig skådespelare. Jag är taggad på den där faktiskt. Tänk om den funkar. Jag har ibland ont här. Eftersom att jag sitter så här. Jag överdriver inte ens. Vi fortsätter. Nästa grej är något som dyker upp mycket för mig. Shapely, tror jag den heter. Och det är då... Kanske inget för mig. I just got my body suits from Shapely and I'm obsessed. I'm beyond in love. Hon är obsessed, alltså besatt av denna baddräkt antar jag. Body suits from Shapely. Och det som är grejen som jag har sett på andra reklamer med den här, det är att den formar din kropp så här. Som ett timglas, enligt vissa reklamer. Jag ska se om jag hittar den. Så säger de att man ska få en timglasform. Oavsett vilken kroppstyp. Och vet ni vad jag säger då? Det tror jag när jag säger det. Challenge accepted. Den här ska jag klicka hem. Vi ska först se vad hon säger om den här. All right, so starting off, we got adjustable straps, which is huge because you gotta support the girls. You know what I mean? Okej. Okay. I did it. I finally got the viral bodysuit from Shapely and I'm obsessed. Shapely did such a... Alla är obsessed med den här. Man blir besatt. Det förstör ens liv och relationer. This bodysuit gives me the perfect hourglass figure. Hourglass figure. En sån här kropp, om man nu vill ha en sån. Nu börjar jag gå för långt. Ja, men det räcker. Ni fattar grejen. Jag kommer måste köpa en sån här. Ser jag ut så här? Då ljuger de i alla fall inte. Men jag tror att de ljuger. 433 riksdaler för denna. Jag tar LXL. Köp. Vad är det jag har gjort? Vad har jag gjort? Aj, aj, aj. Det här kommer Josefin få mejlat. Hon kommer tro att jag vänsterprasslar och köper den till min side-tjej. Det gör jag inte. Jag köper den till mig själv. För jag kan inte berätta för Josefin vad jag gör nu. Det kommer ni se snart, för jag ska köpa vissa produkter som jag ska överraska henne med. Nästa reklam. What the fuck is that? What the fuck is that? If you're asking the same question, those are the Mischief's next viral drop called the Big Red Boots. Mischief is calling these rubber shoes cartoon boots for a cool 3D world. De här har jag sneglat på länge. De har dykt upp innan jag gjorde den här videon. Men jag tänkte, de här måste jag ju ha. I suspect the inspiration of the silhouette is from Astro Boy or Boots from Dora the Explorer. Åh, den där jobbiga apjäken. Det är därifrån de har tagit inspiration från. Kolla apan. Jag såg mycket Dora utforskare back in the days. Men jag vet att man hatade apan. Eller gjorde man det? Var det kartan man hatade? Jag kommer inte ihåg. Men apan är ju jobbig. Alltså de är så fula. Men de är så coola ändå. Låt oss googla. Big Red Boots. Oj. Aj, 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 aj. Det har skrivits artiklar om denna sko. Hysterin. Skorna sålde slut på några minuter. Och nu vill jag ha dem ännu mer. Åh. Oh. Kan de kosta 15 000? Jag känner mig som Anis Don Demina. Ingen rose mot Anis, men han har väl dyra kläder, det är inte jag. Och hur har de mage att lägga in ad tip? Yes, jag skulle vilja dricksa 2600 spänn till för de här billiga, fina, fula stövlarna. Hur har de mage att ta 900 spänn i shipping, 17 000 för fula skor och sen att jag ska dricksa dem? Jag vill inte ens beställa härifrån. Nu har jag bestämt mig. De här kan dra åt helskotta. Fan, jag kan inte köpa så här dyra skor. Det går fan gränsen alltså. Så har jag en liten livskris här på sidan om. Jag måste hitta något bättre. Nej, men vad är det här? För fingrarna. 147 kronor. Men ja. Jag blir arg när de kostar för mycket. Jag blir arg när de kostar för lite. Det här var rimligare. 6000. Bra. Nu lägger vi dem här i varukorgen. Och nu går jag runt och tänker så här. Åh, vad billigt jag kom undan. 6500. Det är fortfarande skitdyrt. Och helt meningslöst egentligen. Men då kanske det är skitbra. Det kanske är något jag kommer att använda i många år. Då går jag mot mitt dummaste köp hittills. Men det kostar då inte 19 000 med en dricks till ett värdelöst företag. Nu ska ni få se det jag tror är den sjukaste grejen. Åtminstone den sjukaste reklamen. Håll i er, säger jag bara. Killar, om ni vill få henne enkelt måste ni testa denna. Det är virala parfymen från Masculine.
det är vetenskapsbaserat att vissa ämnen kan påverka en kvinna på rätt sätt, om du vet vad jag menar. Och dessa är denna parfym fylld med. Jag... Ja, vad känner ni efter att ha sett det där? Jag såg den här på toan igår. Och jag kan säga att det var den värsta reklamen jag sett i mitt liv. Det här är alltså en parfym som då är vetenskapligt bevisat. Att om du då sätter på den... Som man antar jag, så lockar du andra kvinnor till dig. De känner på lukten att här luktar det gott. Och sen så är det klart. Jätteskum, olämplig reklam, men det finns fler. Det är det där som händer i tjejernas hjärna. Kolla alla tjejer! De tar han! Oj, oj, oj. Ser ni vad som händer? Förstår ni hur sjukt det här är? Det de marknadsför nu, det är ju att sprutar du på den här så kommer tjejerna bli sådär. Och det ska vi ju naturligtvis testa så fort jag får hem den här. Och blir de inte så kommer jag stämma dem. Fast ja, blir de så blir jag ju också rädd om den funkar så bra. Jag tror inte att det gör det nämligen. I just got this new pheromone cologne. I'm about to go pick up my girlfriend. Let's see her reaction. Here she comes. Hey, how are you? What is that? It's a new cologne I got. It's new? Yes. Are you sure it's just cologne? Yeah. You like it? It smells so good. So I should get more? Oh, yeah. Vi pausar där innan det går för långt här. Men ni fattar vad de försöker sälja in. De försöker sälja in att din tjej eller någons tjej kommer bli tokig av den här lukten. För det är vetenskapligt bevisat då enligt de här att tjejer går igång på just den här kombinationen av lukter. Vilket jag synar starkt. Det finns även en bild här där det står: gör henne beroende av dig. Bäst i test 2023. Vilket test kan man ju fråga. Och jag tycker det är lite sketch att den heter Lore också. Lore. Alltså Lore är ju, om jag googlar det kommer det nog komma upp massa fiskedrag. Jajamän. Och vad är det på svenska då? Locka. Det känns lite skumt ordval också. Det här är locka för mig. Och det vill inte jag vara delaktig i. Det känns inget bra. Vilken sketchig grej att köpa. Golden Lore Pheromone parfym. För kvinnor för att locka män. Nej, vänta nu här. Ah, okej. Okay. Det går att locka män också om du vill det. Men jag kommer välja att locka kvinnor den här gången. Eller vänta nu. Nu ändrar den färg. Är det här för kvinnor som vill locka män? Vänta nu. Vad förvirrat det blev. Väljer jag mansparfymen nu eller väljer jag att locka män? Mhm. Vi gör så här att vi lägger den i varukorgen. Och det vi ska testa med den här parfymen, det är ju helt enkelt att gillar Josefin den. Jag kommer spraya på med den, jag kommer inte säga någonting och filma hennes reaktion. Jag kommer även att gå på stan och se om jag kan locka till med någon. Hela Peters gågata ska gå. Och så ska vi se om någon vänder sig om. Och gör ingen det, då kan den här parfymen dra åt helvete. Sen lovade jag även förra gången jag gjorde en sån här video, vilket är över ett år sedan nu. Men då lovade jag att köpa såna här tänder som ska ge en ett fint leende. De kom aldrig. Så vi lägger den i varukorgen också. Sista grejen. Yeah. This is an invisible chair. It's an exoskeleton that when I sit down will lock into place when it's at 90 degrees. In theory, I should be able to sit. Så det här är en osynlig stol som du kan ha med dig så att du kan sitta vars du vill. Och det tycker jag känns god och skönt. Jag är en kille som gillar att sitta. Speciellt om jag är på en butik, klädbutik eller möbelbutik med Josefin. Och hon kollar där alldeles för länge och det finns inga stolar av någon anledning. Kanske för att de hatar människor. Då vill man ha någonstans att sitta. Och jag hoppas och tror att den här produkten ska kunna lösa det problemet. Kolla in det här. Kolla. Folk blir helt tokiga. De tror det är en häxa. Han kommer brännas på bål senare i eftermiddag. Men det är det där jag vill uppleva. Så där vill jag kunna sätta mig överallt. Han sitter ju inte ens. Det ser bara ut som att han ska skita på gatan. Hur kan folk tycka att det där är coolt? Nej. Nej.
Jag kan göra sådär nu. Han har ju ingen sån där stol. Det här var ju något annat. Så här vill jag göra. Och då har vi den här. Då kan den kosta 2349 kronor. I och för sig, om det här är en stol som jag kan använda länge och var som helst, då är det faktiskt ett bra pris. Det kommer hjälpa mig mycket. Då kanske inte är så dyrt som man tror. Jo, men hörni, nu så har jag beställt hem alla de här produkterna och det enda som finns kvar att göra nu, det är att vänta. Så vi kommer ses om kanske 2 veckor nu, gissar jag. Ni får se om ni ser någon skillnad, om jag kanske ser lite fräschare och snyggare ut då. Ja, fuck. Inte vackrare, men allt har kommit tror jag. Och vi kör igång och testar allt. Det här tror jag är stövlarna. Det här måste vara det dummaste köp jag har gjort hela mitt liv. För prissumman. Åh, jädra vad sjukt. Det är faktiskt lite coolt. Alltså... Usch vad det luktar. Fan det där. Alltså det luktar så mycket gummi. Alltså det finns väl lite mer att göra än att testa dem. Hur ser det ut, John? Ingen kommentar. Ska vi gå och visa Henrik? Han är stressad med en video. Så jag vet inte, han kommer bara bli arg. Vad tycker du? Alltså, vad är det för material? Typ gummi. De har kostat 6 000 kronor. Är de sköna eller? Nej. Det går typ inte att gå i. De har aldrig känt mig som en sån idiot. Hela mitt liv. Alltså jag känner mig som en tecknad figur. Och de är som så breda så att man slår i dem så här ibland. Inte värt pengarna. Inte ens om de kostar 200. Kanske om de kostar 200 spänn, det var det värt pengarna. Vi drar ut på stan. Nowadays nothing really is ice. Only one of me and nobody's like me. Phone ringing and I tell him it's ice. I got wife and young blingin' she ice. Freeze, freeze, photo, photo, please, no photo. Ja, tack. De är dyra som fan, så det får man ju hoppas att de har. Jag skäms lite grann. Jag tycker det är pinsamt. Jag tycker det är genant. Jag ser för fan ut som apan i Dora utforskare. Folk tänker att jag är dum i huvudet eller snarare inser att jag är det. Jag gillar inte den här uppmärksamheten. Ja. Men igen! Nu har jag en ny grej också. Vad tycker ni? Åh, vad fina! Det där, jag hör era lögner. De kostar 6 000 kronor. Jävlar! Jag vet, så att jag flexar här. De har slagit in. Tack och kör bil i de här jävlarna. Ja, har du inte det? Ja. Nej, jag vågar inte. Det här är lite roliga. Ja, alltså det är några hemska skor jag såg på internet. Och var tvungen att testa. Min pappa är på ett fik här inne av en slump faktiskt. Så vi ska se vad han tycker om det. Vad tycker du? Snygga. Ja, fan. Är det sjukt? Är det tomteskor? Vet du vad de kostar de här? Nej. Risa. Jag hoppas inte mycket. 6 000. Nej men Emil, du skojar. Det är en blomkruka då. Jag ska ta en bild. Herregud. Vilket idiotiskt köp. Jag skäms. Folk stannar där de håller på med för att kolla på mina fula stövlar. Undrar dock hur de är att springa i. Man får tänka på att inte man slår lätt i varann. Jag måste bara visa att jag har fått Sveriges högst placerade skavsår på mitt smalben på grund av de här skitskorna. Hur ska jag ens ta av med de här? Nej! Ja, fruktansvärt. Här har vi den. Wellify. Alltså det som Fredrik Hallgren gjorde reklam för som skulle vara bra för nacksmärta och spänningshuvudvärk. Tyvärr så fick jag ett mejl av Wellify som sa att vi har inte den där längre. Så du ska få den nya istället då för samma pris. Den här var tydligen dyrare. Så jag antar att det var schysst, men jag hade ju helst velat ha den jag faktiskt beställde. Men den här ska då vara bättre än den Fredrik Hallgren hade. Då ser vi. Det är sånt här man tejsar folk med inom polisen. Det står warning... Nu ringer det. Fuck off. Warning. Please make sure to wet or apply gel to your neck skin before use. Otherwise you will get fucking taste. Nej, det ska jag. Otherwise it may cause discomfort. Okej, vänta nu här. Jag måste alltså ha en blöt nacke för det. Det börjar bli lite läskigt här nu. Alltså jag blev lite orolig nu. Den stora frågan är ju. Är det en fancy pansy liten fjärrkontroll? Fancy pansy liten fjärrkontroll. Den här har ju faktiskt en skärm, så den är lite mer fancy pansy än den vi såg i annonsen. Men vad i helvete? Men jag skulle ändå säga DVD-spelare. Vem i helvete ringer mig?
Jävla förlåt. Jag hatar när folk busringer mig. Jag är rädd. Jag vet inte om det här är några hörlurar. Jag är så förvirrad. Man måste ju fan gå en utbildning för att få igång den här. Ja, vi måste kolla användarmanualen. Introduktion, K-bry. Ja, vi får helt enkelt ladda den här och så återkommer jag. Och sen kan jag ju inte ge en review på den här direkt. Utan jag måste ju använda den några dagar och se om det faktiskt ger någonting. Jag är dock otroligt rädd för de här stötarna. Nästa grej. Den här är jag ju nästan mest taggad på. Och det är den osynliga stolen. Hoppas jag i alla fall. Jag är lite osäker. Oh, det där var lite satisfying. Ingen höll med bakom kameran. Det här var inte lika satisfying. Det här känns komplicerat. Vad bra att de skickar med sig. Jag vet att jag ska använda den. Den här skruvas ju. Nu sitter ju den här fast. Ja, så ja. Jag tänker lite grann på, var det inte Forrest Gump som hade något liknande? Jag fattar inte hur jag ska få på med de här. De här kostat, var det 2 500? Vet du vad, om jag börjar ta på mig bara benen kanske. Jag vill ju så gärna att den här ska funka. Då behöver jag aldrig mer en stol. Tänk hur mycket plats man får i hemmet. Alltså det känns som att det är högst upp på de här stålrören. De är precis vid min stjärt. Så varje gång man sätter så känns det för jäkla läskigt. Alltså ändå. Jag sitter ju nu men det känns ju inget bra. Det ser ju lite coolt. Så det är coolt ut, sorry. Alltså bara jag rättar till de här. Det är de här där bak. Som ska sitta i något här, men jag hittar inte dem. Så, så. Nu ska jag ta på mig techbrallor så att det här inte syns. Och så ska vi ut på stan. And blow people's minds. En sak ska jag säga, och det är att det gör förbannat ont i knävecken att gå med de här. Alltså det är allt annat än skönt. Plötsligt att det ser ut som att jag skiter på mig. Sanningens ögonblick. Jag ska sätta mig mellan de där parkbänkarna. Och frågan är, kommer folk se förbluffade ut, förbryllade, rädda, nervösa, imponerade? Vi får se. Det funkar ju bra som helst. Ser inte det här coolt ut? Visst, alltså jag sitter bra nu. Nu sitter jag, slappnar av. Jag har en stålpinne i stjärten, men jag slappnar av någorlunda ändå. Helt... Men det stora testet är, man kan gå in på en restaurang eller ett fik, köpa en dricka och sätta mig. Hur mycket litar jag på min osynliga stol? Folk är i chock. Kolla, folk är i chock. Folk tror att Jesus har kommit till Peter, så är det inte. Det är bara MEB med en osynlig stol och två pinnar i stjärten. Alltså, varför funkar det så bra? Visst, jag har ju ord. John är mållös. Vi testar att köpa en kaffe här och så ser vi om jag överlever. Jag är gift, jag är gift, jag är gift. Tjena tjejer, tjena. Nej, inte nu. Vi ska låta dem här gå förbi. Ursäkta. Sorry. Folk köar för att se spektaklet här. Fuck. Nu kan vi titta. Åh jävlar. Det är coolt du. Det var den här reaktionen jag letade efter hela dagen. Det ser du själv? Det är en osynlig stol som jag har här i. Ja, det syns. Kul att träffa er. Ha det. Hej. Det ska jag. Hälsa frugan, det är verkligen som en 80-årig gubbe. Tror du de tyckte det var coolt? Eller var de bara snälla? Jag tror de var snälla. Det är rev i byxan tror jag. Ja, det är nog lugnt. Tja Per! Jag har en osynlig stol under brallan. Ja, då hade jag. Ja, just det. Inte ens folk som känner mig imponerade. 2 500. Nästa grej. Och det är de här jäkla tänderna. Som jag har väntat på så länge. Sen förra videon. Vad är det här? Det där är nog inte så hygieniskt att jag la dem på bordet. De ska in i min mun sen. Här är något klister. Jag antar att jag ska gjuta av. Men det kommer inte hända. Jag har ingen manual längre. Det är tråkigt att mina vita låtsaständer som ska in i min mun är skitiga. Men de är det. Men alltså det finns nog inte mycket mer att göra än att sätta på sig dem. Jag vill säga att jag tycker det är ju lite alltså, så här, tandvård och sånt där. Det är ju liksom en klassfråga eftersom att det är så jäkla dyr. Vissa har fan inte råd. Och då kanske man köper sånt där och det är lite hemskt. Men jag tror bara av att kolla på de här att man inte ska köpa de här. Det här ser fan inte ut som tänder. Jag är lite rädd att råka svälja dem också. Vi kör över, över grejen först. Är det bra? Nej. Men du går inte att prata. Och du ser för jävligt ut. Låtsas
Jag håller på att kräkas, de sitter långt bak. Låtsas att det är från dig till mig. Jag tar notan, gumman. 2 av 10. 1 av 10. Sämsta köp jag någonsin köpt. Skaffa inte sådana där. Jag såg lite ut som han i Idoljuryn som hade så här svinvita tänder. Fast mina såg ju värre ut, hans var ju stiliga. Nästa grej. Det här är då den här dräkten som ska ge mig en timglasform. Och för min fotografs skull så kommer jag att låta Josefin spela in den här delen. Jag vill inte att du ska säga upp det. Okej, okay, nu är Josefin bakom kameran. Hon har lovat att inte dumpa mig oavsett hur det här blir. Visst? Nej. Vet du vad det här är? Alltså jag ser ju på förpackningen. Det är ju inte spank, men jag antar att det är en typ av åtsittande body. Den är för liten. Nej, det där kommer gå på. Men det här är ju typ för Leo Lilly. Det här kommer gå på min kropp och det kommer göra min kropp till ett timglas. Sägs det. Alltså jag har satt en t-shirt här. Och varför jag har gjort det är för att den här sitter så tight så att annars hade ni sett exakt hur min snitchnärsnappi ser ut. Och det känner jag mig inte bekväm med än. Någonsin tror jag. Så det är en t-shirt här. Så här lyckligt låta där inte. Alltså jag känner ju så här. Jag har ju fått en liten ölkagge. Mm. Och den är ju kvar. Jag kan till och med trycka ut den ännu mer. Alltså jag måste spegla mig. Sen help. Vad har jag gjort? Vad har jag köpt? Summa summarum, den här sög. Tanken var att jag skulle få en form som ett timglas. Jag fick en form som en grön soptunna. Den funkar inte. Jag rekommenderar den inte. Du kanske kan ha den om du vill. Du kommer ju vara snygg igen, men allt klär en skönhet. Jag ska inte säga det tillbaka till mig. Tack, detsamma. Ja, tack. Ska vi passa på att ta årets julkort? Nu kommer vi till delen som jag är faktiskt mest nyfiken på. Parfym, helsiket. Alltså jag har så svårt för att det står lure her. Locka henne. Jag tycker det känns inget bra. Jag tänker vi måste testa den här på min sambo. Det luktar redan nu. Det luktar som vilken Axe-parfym som helst. Jag tycker inte. Vill du testa igen? Jon! Det här känns inte jättebra, men nu har jag sprutat på den här så in i helsike. Och nu ska vi gå längs Piteås vackra gågata här och se om någon vänder sig om lik den här tjejen. Då är det ju bra, om någon gör det. Jag tror inte det kommer hända. Det känns som ett jättekonstigt experiment. Jag vet inte ens vad jag vill ska hända. Men jag ska gå längs hela gågatan. Det är Sveriges första gågata, lite fun fact, men nu kör vi. Jag tror det är säkert att säga att det där inte funkar. Skitparfym. Och dessutom, den luktar skit. Alltså jag mår typ dåligt för att den luktar så äckligt. Köp inte den där för att locka någon. Värdelöst. Okej, okay, moment of truth-läge här nu. Nu ska jag testa den här parfymen på min sambo. I en bil, likt som många gjorde i den där reklamen. Like och se om jag får den här reaktionen jag faktiskt vill ha med den här äckliga parfymen. Men vi ska testa det på min sambo i alla fall. Så nu kör vi. Den luktar vidrigt. Ah, den luktar hela bilen. Uff, nu kör vi. Jag är nervös. Hej. Jag ska säga vad har du gjort idag? Ja, jag har varit med barnen. Vad är det? Märker du inte någon skillnad på mig? Om du använder alla dina sinnen, öron, näsa, mun. Jag antar att du ska lukta någonting, eller då? Ja, vad tycker du om lukten? Jag tycker det luktar kaffe, men jag tror du har spillt ut kaffe här inne. Ja, det har jag gjort. Ja. Jag spillde i morse på mina ben och det brändes hårt. Det gjorde det? Ja, det gjorde jag faktiskt. Men känner du ingen annan lukt? Om du luktar på mig, tycker jag luktar gott? Inte, alltså, tycker du luktar godare i vanliga fall? Jag har en parfym som heter Lure Her. Alltså locka henne. Och det ska vara vetenskapligt, vilket det absolut inte är. Men att tjejer ska dras till den lukten.
Så då händer inget med dig? Nej. Alltså din vanliga parfym luktar mycket godare. Ja, det gör den faktiskt. Jag tycker den här luktar inte sagt äckligt. Ja, men jag tyckte också det. Jag vill inte säga det. Alltså, här är den. Lure her. Locka henne. Ja, alltså men själva förpackningen ser ju billig ut. Du, den var... Jag kommer inte ihåg vad den kostar, men... Luktar. Nej. Nej. Det luktar som att det luktar svett. Alltså den luktar disgusting. Och jag har den på mig nu. Ja, du kanske ska ta en dusch. Jag trodde jag skulle få en resa eller något. Jag vet du vad jag tänkte på den när du kom? Att nu kommer du tro att du ska få något. Du ska bara få lukta på min svettparfym. Jag ska bara få lukta på Emil. Fixa mig i onödan. Det är inte många som får göra det. Var glada för det. Fan, det här backfire hårt. Du tycker jag luktar svett och du blir besviken. Ja. Ja, ja. Jag går. Ja, jag förstår det. Jag ska gråta i ett rum. Ja, jag älskar dig. Tack. Ja, det älskar jag också. Summa summarum, skitparfym. Den här kommer åka i soptunnan. Update om Wellify är att jag skrev till dem på Instagram och var lite ledsen för att jag inte fick den jag ville ha. Och då var det en stjärna på Wellify som skickade med den jag faktiskt ville ha. Han hittade en sån. Han skickade även med en flirtsmilies. Jag antar att den här är likadan som den förra fast sämre. Men det är den här jag kommer testa. Frågan är då, är det en fancy pants eller liten fjärrkontroll? Fancy liten fjärrkontroll. Här har vi fjärrkontrollen och frågan är det bra kvalitet? Det är som jag sa, lite DVD-spelare från 2004. Men, det är inte fjärrkontrollen som är det viktiga här. Det är de här. Vi ska se vad det står här bara snabbt. Jag läser nu här lite grann och jag gillar lite här. Danger, please never use the product with the following medical electronic devices. Heart pacemaker, artificial heart. What the fuck, jag vill typ ta på mig den här. Man får inte ha den här på något R eller något sår. Man får inte ha den här nära bröstet eller hjärtat. Det står att om du har den här på huden längre än 15 minuter, it may cause a low temperature burn to the area. Alltså, vad skojar du? Do not... Do not apply near to the heart, above the neck, or upon the head. Vet ni vad? Allvarligt talat. Jag tror typ inte ens att jag kommer testa den här. Det står, alltså det är sida efter sida med varningstexter och danger överallt. Jag gör mycket för konsten. Men... Jag tror inte jag vill använda det här, helt seriöst. Jag har aldrig köpt något i hela mitt liv med så många varningstexter. Nej, vet ni vad? Jag skiter i det här. Jag är hemskt ledsen, jag gör inte det här. Jag är ledsen Wellify, ni hade en trevlig kundservice. Men det här är för många varningssymboler för mig. Nej. Jo, men hörni, det var den videon. Tusen tack för att ni tittade. Och vill ni att jag gör en till video där jag testar värdelösa produkter och reklamer, så glöm inte att ge videon en liten like innan ni drar vidare här på YouTube. Och ni kan även gå in på min Instagram och DM mig där om ni har tips på någon produkt som ni vill att jag testar. Tusen tack för att ni tittade. Ha det så himla bra, så hörs vi snart igen i en ny video. Hej!